storm. Jag kan tänka tills det knappt finns något kvar. Jag har känslor utan uppehåll. Jag har förlorat en tävling, men vunnit ett val. Har bestämt att stå helt utanför. Det är där som jag blir ledsen av. Jag saknar dig mindre och mindre. Det kommer annat emellan och det är bra. Jag saknar dig mindre och mindre. Och jag har glömt dig en vacker dag. Jag kan sitta själv i parken tills solen ändrat färgen i mitt hår. Jag kan offra allt jag har för ingenting. Och jag sträcker mig så långt det går. Jag saknar dig mindre och mindre. Och jag glömt dig en vacker dag. Fanny med Jag saknar dig mindre och mindre. Varsågod Laila. Ja, den här låten skulle kunna vara skriven till dig. Du sjöng den fantastiskt bra, du lyckades verkligen beröra mig. Din utmaning ligger i att manifestera det du kan visa, den passionen du visar i din sångröst, i din kropp. Att få ner den och att få ut det kroppsligen också. Ja. Ja. Nu kan man inte klaga på rörelser idag, för det var ju bara att du satt. Jag har en secret crush på Melissa Horn och den här låten och med allt hon gör. Jag tycker hon har ett enormt bra uttryck. Och hon har dessutom enormt många år bakom sig utav att sitta på scenen och du är så pass ung. Och i det själva taget så tyckte jag faktiskt att du gjorde det riktigt, riktigt bra. Men om man jämför med originalet så slarvar det på vissa ställen. Men annars var det här live. Så det var bättre än förra veckan, det måste jag säga. Tack. Grejen är den här att när du sätter och sjunger den här låten, och det är ju det jag tjatat om tidigare, att du har ju någonting som många av de andra kämpar med, att du har så otroligt mycket personlighet i det. Du är emo. Man vill följa dig med en gång, man vill känna igen sig i dig. Du är gängledaren för tonåringarna. Och det är en sån fantastisk kvalitet, och jag tror TV-publiken fattade nu när de såg dig sjunga låten. Jag sket ju om det var så där rent eller inte ikväll, ärligt talat. Och jag brydde mig inte så mycket om du rörde eller inte rörde på scenen ikväll. För jag blev berörd när du sjöng den här låten, Fanny. Och du fattar vad det är du sjunger. Du lägger känsla i rösten. Det var grymt då. Jättefint. Hej, Fanny här. Om du vill ringa och rösta på mig så ringer du 099 400.